Hur fan ska jag starta det? Helt ärligt. Vi ska äta kalorier idag, det gör vi hela tiden. Men idag ska vi äta det jävligt mycket kalorier. Jag ska äta mest kalorier på en timme vinner. Och vi har Adam här. Vad händer, bro? Är det bra? Det är bra, är det själv, bro? Det är bara bra, det är bara bra. Det är helt okej. Okay. Pollen fuckar mitt liv just nu. Ja, det är därför jag har mina ögonen alltså. Jag har på mina glajs idag. För som har pollenallergi och det är inte bara pollen. Alltså, ek, björk, vad fan det är. Men jag tror det är pollen just nu. Ni vet. Medicin, bro, medicin, bro. Ja, ögondroppar och pills och allt vad det är. Det är det man får ta. Vi står utanför Ica Mat, så vi ska in här och köra en runda här. Vi kommer få gå i omgångar. Du går först. Okej. Okay. Med Daniel bakom kameran. Jag väntar här. Sen glider jag in med Daniel. Okay, jag får inte se vad du har handlat. Och du får inte se vad jag har handlat först. Vi kommer hem till mig. Då drar vi upp allt på bordet. Och vi sätter en timer på en timme. Den som klämmer i sig mest kalorier på en timme vinner. Självklart så får ju den förlorande ett straff. Och den enda regeln är att vi inte får dricka olja i princip. Ja, vi får inte dricka olja. Exakt. Det är typ den enda regeln. Annars får det vara fan du vill. Men ja. Jag tror i alla fall på det här. Tror jag kommer vinna. Det är så. Jag körde ju det här senaste gången med en följare. Och det var typ i november, december tror jag. Och jag tror jag smällde i mig typ 4600 kalorier då. Mitt rekord är 6800 kalorier. På en timme. Och den här grabben har sagt till mig i så länge, lång tid. Jag tar dig på kalorikällan. Alltså jag tror jag tar dig, bror. Helt ärligt. Ja. Och grejen är också så här. Den som torskar kommer bara hoppa i sjön alltså. Hoppa i sjön. Jag lovar dig. Om jag kikar, om jag torskar, eller om du torskar, så måste personen hoppa i den jävla sjön i nollgradigt. Nollgradigt. Och liksom skinnspiken kommer ju, den kommer inte bli stor då. Det. Nej. Den åker in i kaggen igen. Ja, alltså det blir som en liten knapp liksom. Man vill inte att knappen ska flyga fram alltså. Glöm inte att tumma upp den här videon, lämna like, prenumerera om du vill. Skriv om ni vill att jag ska köra fler sådana här kalorichallenge på en timme. Och i så fall, vem ska jag möta då? Idag är det Adam. Även kallad Abdi, nu kör vi. Let's go baby! Så jag vet exakt vad jag ska göra. Jag tänkte ut det sen innan. Och det smartaste är att jag ska köra Nutella. Nutella ligger på 3500 kalorier, en stor jävel. Och så kör en Ben & Jerry som är typ på 1500 eller vad det nu ligger på. Jag är inte helt hundra. Men jag tänker det kommer vara det smartaste. Samuel vet inte vad som väntar honom. Kanske kör en köttbit också bara för att slakta ner honom lite grann. Vi får se. Men vi ska leta efter det. För jag vet inte fan var allt ligger. Se på fan alltså. Här ligger det ju. Här har vi det. Jag tänker, per 100 gram är det alltså 599 kalorier. Det är 630 kalorier den här. Ja, okej. Det är bra. Det blir 3300. Så vi kör på den här. Och nu måste vi leta efter Ben & Jerry's. Och jag tror vi kör en köttbit. Samuel tror jag kommer köra på en jävla massa snarre. Alltså, han kommer köra bara på en massa snacks. Borde man köra nötter? Nötter känns jävligt bra. Nötter innehåller mycket fett. Innehåller mycket kalorier. Vilken är den vanliga BN? Jag känner så här. BA har ju hur jävla bra som helst. Bara allmänt. Tack Daniel, jävligt gulligt av dig. Så vi kör ju BN till 200%, vi ligger tillbaka där. Och nu så går vi och letar efter hamburgarkött. Färdigt, hata på mig om ni vill. Samuel kommer vara jävligt besviken när han väl ser det. Den heter Soft and Juicy. Ja, det är sånt vi gillar. Så nu tycker jag att vi går till Ben & Jerry's delen. Köper Ben & Jerry's och sen nötter. Sen är vi done liksom. Jag tror helt ärligt talat på det här, bror. Jag kommer vinna över den här killen. Det här är det finaste vi har här i världen. Gainsen kommer komma, ackumuleras. Och sen är det chill. Ackumulera. Att man får ägodelar. Eller det är väl så, man ackumulerar någonting. Man får någonting. Antar jag. Jag vet inte fan. Här har vi det. Var de inte här jävligt små, eller? Dels är de här. Okej. Då kör vi en cookie då. Det här är gudarnas gudar. Jag tror jag har mitt nu alltså. Nu är det bara nötter kvar, sen är vi done alltså. Let's go baby. Det vi glömde var mjölken till milkshaken. Och jag tror det här kommer bli så jävla bra alltså. Helt ärligt. Bam! Chick-pow-wow! Nu har vi nästan allt. Nu är det bara att ta det här. Let's go baby. Abdi är på ingång och det är bara så vi ska rulla. Let's go! Okej. Okay. Alltså jag ändrade ifrån de här vanliga saltade jordnötterna till sån här honung och saltnötmix, för jag tror att de här innehåller mer kalorier. Jag är rätt så säker på det. Och jävlar, det går inte att kolla så här. För det är så jävla mycket i händerna. Men jag ändrar till det här istället och jag tror det blir skitbra. Jag är klar i alla fall, jag är redo för att gå och betala. Vi får se vad Samuel kommer köpa, jag tror jag kommer äga ut honom. Det viktigaste utav allt, det är den här BN. BN innehåller så jävla mycket kalorier. Det där är det secret ingredient. Om Samuel inte tar det, då vet man att Samuel inte är riktigt bulkare alltså. Han vet inte vad käk är. Right, då är det min tur då. Jävlar, ska vi se. Alltså jag har ingen koll på vad jag ska köpa. Alltså jag tänker typ bananchips. Det var min första tanke. Alltså det får bli socker...
sockerkällan, liksom. Fattar du vad jag menar? Ja. Jävlar, lite grillar. Helt ärligt, det är den jag har. Den här är jag. Finns även som rostfri. En Weber Genesis 2 S410. Den här jäveln hade jag en gång i tiden som Factory New. Men det här är en uppdaterad version, ser du? Det är en helt annan knapp där. Åh, oh, här har vi grejer. Det är en Summit. Det här är kvalestoff, kan jag säga. Rakt av och rakt ner. Här kan du trycka in korvar, så snurrar de som fan, så får du en perfekt värme. För det kan ju vara svårt att få till det på korvar. De brukar oftast bli brända på ena sidan och så vidare. Men fan, det här ska vi inte ha. Vi går ifrån. Det här är ju ett måste, känner jag. Bara för att vara snuskig, liksom. Sen vet inte jag om jag har en våg hemma. Det kan vara så att jag faktiskt har glömt mina salpsig. Ska jag köpa en våg här när jag ändå här? För jag kommer behöva väga då. Det är jätteviktigt. En Nutella ska vara i alla fall. Tänker faktiskt att vi går till vågarna direkt här. Hitta en våg. Det är ganska vågat av mig att köpa en sån där. Här, nu jävlar. Bagels. Vad väger det här paketet? Det väger 340 gram. Ta de här i fallat alltså. Det är typ bra. Det här är inte bra. Man tror att det är jättebra, men det är inte... Det här är ju liksom... Det här är def. Det här är def-grejer. Nej, det är det absolut inte. Men det är inte mycket kall som jag lovar. Alltså inte när vi liksom... Vi vill ha jättemycket kalorier. Och det är inte jättemycket kalorier. Det är socker det här bara. Du mår skit. Vi vill ha fett-grejer, men jag får inte köpa liksom fett på burk och bara dricka. Så vi måste hitta grejer som man äter som har mycket fett i sig. Jag funderar på salami. Typ så här ölkorv och grejer. Det tror jag är en jävligt bra grej. Jag kommer ihåg, jag pressade i mig det för typ en månad sedan, mitt i natten, typ så här 03:30. Lite nattkäk liksom. Pressade i mig ett helt salamipaket, så kollade jag efter. Det var 1200 kalorier jag pressade i mig där. Plus lite bröd. Den här rosa salami från Danmark som förmodligen innehåller massa jävla koldioxid. Nej, inte koldioxid. Penicillin och antibiotika. 460 per 100 g. 407, 427, 521. Jävlar. Ett sånt här paket ligger på 150 gram. Fattar du vad lätta kalorier det är? Alltså det här är inte till för det vi ska göra idag. Men jag är bara fan vad gott med korv. Alltså korv är så jävla gott alltså. Har vi lite ost och bacon någonstans? Det här är stockholmare XL. Oh, fan vad gott alltså. Kabanossen skämtar man inte heller bort den. Tisdag som denna liksom. Lammkorv, kan ju vara trevligt. En kryddig korv. En Texas barbecue. Smäller till på en sån, lyxar till det lite mitt här under veckan. Kör sån här Johnny's. Så, jättebra. Smör och raps. För det jag vet ju är att messmör har ju jättemycket kalorier och grejer i sig. Jävla pissnar det. Alltså det är det, jag vill ha messmör. Mes. Bregott extra saltat, lätt och lagom. Vad innehåller det här då? 668 700 KCAL mini 28 prolle. Hur mycket håller innehållen sån här bara? Oh, jävlar vad lite det var. Ja, det är lättare för fan. Ja just det. Därför heter det så. Vi kör bara sån här. Det blir en sån här. Ica smör och raps. Fetthalt 75%. Åh, satan i gatan. Jordnöt smör är ju en självklarhet. Nu ska vi bara se. Nu finns det någon Estrella här. Vad ligger den på då? Den har jag aldrig sett. 500. Och här har vi 6,19 och här har vi 6,23. Vi tar den utan bitar. Så här slät och ren liksom. Fan nice med Skippys jordnötssmör. Riktigt amerikanskt, kladdigt, gott, mycket kalorier. Det gillar vi. Rätt ner i kistan och bara gotta sig. Jag har ju lärt mig nu efter alla gånger jag har kört att vad som är bra, kokos och salt. Oh, jag gillar inte kokos. Man kanske kan brösta den om det är mycket. 6,87 eller vad? Nej, 550. 600. En nötmix. Vart har vi den där klassiska? Den här då? Ja, den här var fan bättre. Jag vet inte om jag tål de här. Nötmix. Vad är det för nötter i dem? Fan, det är cashewnötter och mandlar. Jag tål inte det. Helvete. Ska jag vara brösta? Jag har ju redan pollenallergi liksom. Extra heta original chili. Icas chilinötter original. Det får bli bra så. Oj, så bananchips var det ju. Här. Jag fick exakt den här när jag fyllde år faktiskt. Den morsan. 540. Det här ska vi inte ha. Vi ska ha mer som är så här. Vi kör det. De här är ju jättedjur och goda som fan. De här, alltså du behöver inte ens tugga på dem här. Så, nu är jag klar. Nu åker jag hem och äter. Jag är så jävla ung. Jag har inte käkat någonting på många timmar nu, för fan. Alltså det här är... Jag är råtaggad alltså. Hör det? Råtaggad. Nej men när man ändå står här, ska man bara köpa lite tändvätska? Nej men alltså till grillen för fan. Ja men... Skämtar du med? Man vill ha lite fire flames. Lite el flames som Ronny raggade sig. Fan, jag vet inte vad det är, men jag har bara en sån jävla dålig känsla. Det känns som att det inte ligger bra grejer i. Värsta fall får jag väl typ grilla upp de jävla korvarna som jag tänkte käka typ imorgon. Och smälla i mig, men det är bara fan, jag hade kunnat köpa bättre grejer. Och sen får jag höra av kameramannen här bakom att du har glömt någonting.
som du alltid brukar köpa som är så jävla bra. Och har du glömt det här, då vet du inte vad kalorier är. Och jag har glömt det, 100%. Jag vet inte vad det är. Vad fan kan det vara? Bacon, fingers eller mayo liksom. Jag tänker så här, majonnäs, vad fan ska jag använda det till? Eller så här, jag kan ju ta det liksom, men jag kommer inte stå och göra en shake eller någonting. För det är en timme. Fan alltså. Det här känns inte bra. Det här känns bara jättedåligt. Attans bananer, säger jag bara. Fuck! Fuck! Nej, upp magat. Ska ta en till. Ja, det räcker så. Det räcker. Nej, en till. Du är jättenära med den grejen. Så. Åh, oh, shit. Jag är så jävla... Nu vart det ju bara värre. Nu börjar jag gråta. Och det kom en dubbel där typ. Nej, alltså jag är så jävla allergisk. Det är helt ut. När jag vaknade upp i morse, mina ögon var helt röda. Min näsa. Jag snöp mig kanske 20 gånger och det blev inte bättre. Jag tog vanlig näsprej och allergi näsprej. Efter mycket omvänd, då var det helt okej. Okay. Nu är jag bara hungrig och vill äta alltså. Fy fan. Åh, oh, shit. Shit. Jag syns bra. Nej, men jag får köra brillorna igen. All right. Då är vi hemma. Och jag vet inte vad du har handlat. Jag ser att jag har köpt upp tre gånger. Du köpte hur mycket mer som helst av mig. Alltså, jag känner ångesten bara sprider sig inom mig. Jag bara nej, har jag gjort fel? Okej, men vi öppnar upp då. Vi jämför lite grejer. Och okay. Den här videon kommer vi även göra i samarbete med Livesum. Och jag kommer förklara lite mer om vad det är för någonting. Och det är en app, så kan jag börja med att säga. Jag tänker att det passar väldigt bra till det här konceptet vi kommer göra. Absolut. Men jag vill ju börja med att säga att det vi gör just nu är absolut inte hälsosamt. Ingenstans. Inte för fem öre. Så bara så ni vet. Men jag gör sånt här väldigt sällan. Och nu har inte vi ätit på det länge heller. Jag är jävligt hungrig nu. Alltså, jag vet inte hur du känner, men min mage är... Ja, den skriker, alltså. Den skriker. Vem är det som har gjort den här knuten i min fråga? Det är inte jag som har gjort den. Det är inte att jag skulle kolla i. Okej, så jag börjar med alla mina grejer så kör du så här. All right. Vi har bagels. Okej. Okay. Sen har jag en våg. Sen, så vi måste kunna väga liksom. Jag köpte två paket såna här gifflar, vanilj. Åh, nej. Okej, okay. Ja, det var smartigt. Jag köpte bananchips. Också jävligt små. Som är tanken att jag ska dippa liksom i Nutellan. Sen köpte jag självklart jordnötssmör. Och jag tog utan hårda bitar, för det är lättare. Okej, det är lättare att käka. Det är lättare som babymat. Ja, babymat, okay. Precis. Jag tog smör, med typ det här var mesta kalorismöret jag kunde hitta. Jag ville ha mesmör. Vet du vad det är? Mesmör. Nej, jag vet inte vad mesmör är. Va? Mesmör? Alltså det är så här, vad, det ser ut som typ senap. Och det smakar typ, det är lite halvsött typ. Nej, det smakar helt annorlunda än vanligt smör. Okej, okay, alltså, ingen aning så. Jag tänkte ju att det är förmodligen mer kalorier det. Men jag hittade inte det, så det fick bli vanligt. Sen har jag tagit tre stycken såna här salami-grejer. Och jag kan säga så här, hela det här paketet, gissa hur mycket kalorier det är det. Jag ska scanna med Livesum faktiskt nu. Okej, let's go. Jag kan säga dig min herre att det är 781 kalorier. Oh, jävlar, okej, okay. Ja det är ändå. Jag tog tre sådana paket. Och sen nej! Fuck! Jag tog chilinötter. Sen tog jag lite tändvätska. Men okej, okay, så jag antar att det ligger nej, okay. Nej, nu är det faktiskt helt slut. Men grejen är, det här ska jag ha, göra lunch av eller middag sen ikväll, okay. Eller någonting. Samuel har ju mycket mer ätbart. Jag tror mer mitt Samuel, det är mer drickbart. Så jag tror jag kanske kommer klara mig på det sättet. Men det vi båda gjorde likadant, det var ju Nutellan. Ja. Okej. Okay. Jag köpte en Ben & Jerry's. Som är helt varm. Ja, den är helt mosig. Den är helt snuskig. Så här var det snuskiga delen för mig. Jag kommer ju behöva steka de här. Oh. Jag köpte fyra burgare. Men Alena, vi köpte fyra burgare också. En grej som du lärde mig, som man ska hålla sig borta ifrån när man deffar. Det är ju ben! Ja, men jag visste att det var en sås. För det är det jag har fått höra här så jävla mycket nu. Du har glömt en så jävla viktig grej som är så mycket kalorier. Jag tänkte bara, okej, det är förmodligen typ majonnäs eller sås. Nej, det var ben. Men vadå? Jag tänkte liksom att stå och steka. Vet, det här kommer ju ta alltså, nej, en kvart. Minuter. En kvart. Så jag kommer att ha fett i... Det där får du inte räkna med. Får jag inte? Nej. Va? Nej. Varför inte då? Du sa inga drickgrejer. Jag vet att jag sa olja bara, men det där är ju... Wow, okej. Och sen nötterna. De där ville jag ta från början, men jag tål inte mandlar och cashew. Det gör inte det. Ja, men jag bara, sådär är mitt. Ja, då får jag... Är det allt du har? Det är det här jag menar, så nu är jag ju fel alltså. Alltså grejen är, så som jag räknar ut det, via Livesum, okej? Ja. Jag har ju redan skannat in det här. Ja. Okej, om jag räknar ut med allt som är rätt så är det 7800 kalorier. Alltså jag kan ju skanna in det igen bara så alltså, att allt. Ser. Allt är 7800. Men då skulle du äta upp hela den här. Alltså du är ju pantad. Jag kommer ju behöva donera grejer till dig. Vad fan, du kommer inte klara det. Jag kommer klara det. Du kommer aldrig kunna äta upp en hel sån här. Jo.
Alltså det är det sjukt. Vi ska få se på det djurigaste någonsin. Men lyssna nu. Han tveka inte. Alltså. Gene, den här får inte du räkna med. Du får inte göra det. Men jag får hälla i den. Alltså, det du... kan jag ändå få göra. Ja. Jag måste ha någonting vätskebaserande som gör med min. Alltså, fast Gene, jag tror, även om du får inte räkna med den. Nej, jag kommer inte räkna med den. Vi säger att du tar bort den. Nej. Jag tar bort den. Jag tar bort den. Hur mycket är det i den här? Det lär vara typ 1000 någonting. Jag har inte ens räknat med den. Du har inte det? Jag har inte det. Nähä, okej. Okay. Ja, men då så. Men då skiter vi i den här. Men vi kan visa i alla fall hur man skannar in på Lysan. Du tar den bara. Du kollar, det är det som är så jävla nice med Lysan. Jag använder det här väldigt mycket nu när jag deffar. Och du bara kör in den. Och sen så tar du, oftast tar jag gram för det känns mer räkneligt. Och det är mycket enklare att räkna. Tar en matsked, stoppar i det. Och sen bara registrerar du hur mycket du än är. Den här är 630. Kör i den, bam, så har du registrerat. Och då står det också även hur mycket kalorier du har käkat, hur mycket du har bränt och hur mycket du har ätit. Ska vi jämföra vem som köpte mest kalorier? Jag antar att det är jag, men jag vill bara göra det för skojskull. Hur mycket har du köpt? Hur många kalorier har du köpt? Om vi räknar med mjölken då? Så mitt ligger alltså på 8441 kalorier. Okej, okay, då ska vi se vad allt mitt ligger på då. Fuck! Alltså jag tror mitt ligger på typ så här 13 000 säkert. Mer. Det är 600 gram. Ska du köpa, hur mycket ska du käka? Du måste... Nej, men jag kommer inte äta allting. Är det 4200 kalorier här? Ja, så som jag ser det där. Ja, ja det är det. En hel, nej men nu ska vi se. Den var 220 gram va? 440 gram. Den här alltså, oh, det här alltså. Nu... Den är så jävla maxad. Den är så jävla bra. Oh shit, 3400 kalorier typ. Så jag har köpt... Totalt 15422 kalorier är det här. Alltså grejen är, jag tror helt ärligt talat att jag kommer vinna bara utav den ena anledningen som att du inser hur mycket du har att käka. Jag vet, men jag kommer inte äta allt det här. Jag måste inte äta allt du det här. Nej, men du måste ju väga det i sådana fall efteråt. Det är typ det, ska vi väga oss? Ska vi väga oss? Ska vi väga oss? Vi gör det. Vad säger man? En våg, flera vågor. Okej, okay, vågar. Är det där, jag har aldrig tänkt på det. Är det inte vågar? Men nej. Nu har vi två styckna vågar. Alltså en våg flera vägrar. Nej, vad sa jag där? Så mycket väger jag då innan jag börjar äta. Nu kör vi här. 91,5 och jag har inte käkat på väldigt, väldigt, väldigt länge. Ja, ja. 91,5, kom ihåg det. Vi tar ju minus typ. Jag vet inte. Fast nej, men skit i det. För om du bara har på exakt samma grejer. Ja, ja. 90,1. Okej. Okay. Oh. Jag börjar känna mig redo. Hur känner du det? Jag känner mig redo. Det är så jävla kul för... Första gången jag la upp en sån här video, kalorikärnas video, jag tror du har, han har sagt till mig flera år att han är bättre än mig på att käka och nu sitter vi här. Det är ganska sjukt, det är ganska surreal på riktigt, alltså, det här är sjukt. Och ja, nu måste jag bevisa mig själv också. Okej, nej, jag tror någonstans att du är bättre än mig, fast sen är jag ändå så här. Alla säger att jag kan äta hur mycket som helst. Oh, när det väl kommer till kritan så klarar folk inte av att käka. Och jag kan inte stå fast vid det att det är jävligt kaxigt när jag säger så. Men också att jag har också varit på en def nu liksom. Ja. Men... Får vi se kaggen eller får vi se det på gymmet? Nej, vi ser det på gymmet, fan. För vi ska ju gymma sen med alla kalorier sen. Jag kommer må skit efter alltså. Men let's go baby. Let's go. Och jag vill bara nämna det lite innan också. Vi visade ju appen Lysan. Och det är väldigt många som frågar om jag har någon rabattkod. För de har ju en premiumtjänst där. Och jag har en rabattlänk som finns i beskrivningen. Som ger dig 30% på premium. Vilket är sjukt nice. Sen finns det också en gratisversion om du kikar in den. Så det kommer finnas två länkar i beskrivningen. En premiumlänk med 30% rabatt. Och en gratislänk om ni vill ha gratisversionen. En väldigt, väldigt bra app som jag använder både när jag bulkar och deffar. Och du som har gått på en del precis, hur mycket, har den hjälpt dig bra? Alltså den hjälper mig bra, jag har ju väldigt mycket koll på hur mycket jag käkar och hur mycket jag har intag. Och hur mycket protein och kolhydrater och fett jag får i mig trots allt. Det är det viktigaste, det är typ det jag använder den mestadels för att kolla typ grejer som inte vet hur mycket kalorier det innehåller. Och sen typ så att jag kollar så att jag får i mig den proteinmängd jag behöver om dagarna, fett och kolhydrat. Så det är typ det för mig är det viktigaste. Och jag tycker appen bara gör det jävligt smidigt och enkelt. Skitbra. Till er som har använt den, vad tycker ni? Skriv jättegärna i kommentarsfältet. Dubbla tummar upp på den appen. Jag tycker det är lätt att dubbla tummar upp. Jag tycker det är skitnice. Med det sagt så sätter vi igång med det ohälsosamma challenge. Så let's fucking go. 3, 2, 1, kör! Let's go! Okej, jag kommer börja med... Shit, vad den här var torra. Jag kommer dränka. Jävlar, stressad man blir alltså. Du ska steka. Vad fan gör du? Vad gör han? Jag ser ju jordnötterna här i. Och jävlar vad den har smält. Och jävlar. Okej, okay, så jag kör ju den här stilen istället. Jag tror det här kommer bli så mycket bättre. Och jag ville, Samuel och Theodor sa innan så ska jag lägga in den här i frysen. Precis nu. Samuel frågade emellanåt när vi kollade igenom allt. Och jag bara nej.
För att det här är det smartaste om vi ska göra en smoothie. Precis, räknar ut den här. Okej, så vi ska köra en jäkla massa smör på den här. Så jag tänker... Så det här är 33 gram smör, vilket blir 231 kalorier. Vi kan lägga på mer, alltså. Jag tror fan vi kan få till mer. 46 gram som vi ser... Ja, nu var det bara 42. Det var 40... Okej, 42 tydligen då. 42 gram smör vid 294 kalorier. Jag registrerar dem där så jag vet vad det är på. Så där så kör vi ett helt sånt här paket på. Jag har aldrig haft så mycket smör på en macka eller en bagel. Vad fan det är. Det är helt jävla. Kör ett helt paket salami. Vi kan nog klämma in där också. Så, så. Så ingen av oss bara käka den där. Kommer den här gå att äta? Är det gott där? Ja, wow. Åh jävlar vad den väntar ut. Nu börjar det hända grejer. Nu börjar det hända grejer. Eller? Vet ni vad? Vad kan jag nu? Gå bara dricka med. Åh jävlar. Åh, fy fan. Du står och bätar på din. Mm, ja. Alltså, den där ser så jävla... ...pör ut, alltså. Det var gott. Jag kommer bara räkna ut alla kalorier efter. Det kommer ta för lång tid. Alltså, smöret... Det är riktigt dödigt. Det är jätteäckligt. Första mackan är nere. Vi kör lite... Vaniljgrejer, sån här. Jävligt gott. Men... mycket socker är inte där. Alltså jag känner att jag kommer från ett diabetesanfall. Det är så? Åh oh, ja. Vad är det här? Alltså... 8 minuter in. Alltså det här är sjukt. Det här är sjukt. Jag håller på att krama mig. Får du se? Oh my god. Fy fan, mycket kalorier mat det där. Oh my god! Jag sitter i min hel Ben & Jerry. Åh jävla mycket Nutella jag har tagit! Det är för fan halva burken! Ja, det är dags att linburka igen, alltså. Åh fy fan. Jag kommer behöva gå in till sjukhuset efter det här. Jag kommer behöva ta insulinspruta. Det här är verkligen inte hälsosamt, alltså. Jag börjar, ni ser här de bästa högrensburgarna. Direkt från BAP. Det här är bättre än Samuels burgare och det kan jag bättre burgare än Samuel på. Sista bullarna. Nere. Nu har jag käkat en jävla macka med salami och en påse bullar. Det blir lite mer... salami tror jag, behöver lite mer mat. Ja, de blir lite bättre nu. Det blir jätteäckligt. Jag kommer sitta om 2 minuter. Sen är jag redo för andra sidan. Jag funderar på om jag ska köra allt på direkten och bara köra dubbla på varenda en. Alltså. Fuck, jag är så flottig om fingrarna. Det är prick 150 gram. Kan jag få en close-up på det? 150 gram bananchips. Fan. Ni får jättegärna kommentera nu vem ni tror kommer vinna av oss två. Adam eller Samuel. Ah, shit. Det börjar kännas. Nej. Eller jag vet inte. Jag börjar träffa min mage. Alltså. Jaha. Nej, det har träffat. Du drack ju en shake på det, 3000 kalorier, jag fattar det. Vi sätter på de här burgarna här på, slinker i nästa burgarna och bara kör på och ber om. Det är det enda jag känner. De här kommer inte steka nu, jag måste käka upp dem här innan jag kan steka mer alltså. Vad tyckte du? Oh! Det här är det som gör mig glad alltså, proteinet. Ska du köra hela burken? Ja, du måste det för du väger ju aldrig någonting. Nej. Du måste köra burken. Ska man köra kniv och gaffel eller ska man vara ja, hämta kniv och gaffel till Vi tackar syssfadrarna för den här goda måltiden. Mm. Mm. Fett gott. Och Benny gillar det här alltså. Mm. Jag har en lösning här, jag ska vinna det. Men lite som jag nämnde innan, jag kommer köra Nutella nu. Jag ska väga Nutellan, ska doppa bananchipsen i Nutellan. Nu jävlar kör vi. 75 gram, vi kan få mer, mot 100 alltså. 99.
102. 102 gram Nutella har vi där. Väldigt fint. Lite bra. Gensen är bra. Alltså, god att äta det. Oh ja, väldigt gott. Var det gott? Jag vill inte bli att dora en tulljärna. Jag får inte fatta det, typ. En matsked bearnaisesås innehåller typ 300 kalorier, 250 kalorier. Det är bara sjukt. Du överdrev lite där, men ja. Jävlar. Aj! Vad ont de här gör. Hårda kanter på sig. Ja, den blev du med. Men han går jävligt mycket sämre än vad jag gör. 100% att han måste må så mycket sämre än mig. Nu vet du hur en hund fungerar. Alltså, ni kan ju mata en hund och fortsätta mata en hund. Den vet ju aldrig när den är med. Det är lite likadant på mig. Det är samma sak med odjuret Abdi. Det går ingen stopp. Jag kommer käka tills jag spyr. Om jag spyr så torskar jag. Och då måste jag hoppa in i sjön. Helt även jag får stå lite grann och chilla lite så mår jag bra. Jag kände efter den där på början att milkshaken förstörde mig rejält. Ja, men milkshaken kände jag bara så här. Nej, jag kan inte få in mig mer. Men nu helt ärligt talat, jag fick in mig lite kött. Då känner jag bara så här. Fan, jag kan få in mig typ två till. Alltså, nu har jag tänkt efter. Det fanns fan tid för mig också att steka lite grejer alltså. En timme liksom. Jag hinner dra iväg till sitt gross och köpa en B. Den där sockerkicken börjar komma nu. Eller hur? Det var den som träffade mig hårdast. Ja. Den kommer in och sätter sig. Och den bara ligger där som man bara helt fast liksom. Ja, det är så mycket socker i det här. Det är helt sjukt. Nu börjar de andra två burgarna klara, de sista burgarna. Okej. Done. Vadå? Det här är det sjukaste jag har gjort någonsin. Åh, för fan! Jag tänker att jag kommer vinna genom att äckla Samuel. Kolla när jag käkar det där. Alltså, det här kan inte vara här. Samuel äcklad. Är det här är det sjukaste? Är det här är det sjukaste inget? Jag säger bara så här. Skål, tick tack, tjo-tjack. Nej. Det finns ingenting godare. Abdi approves of this alltså. Upp hoppa. Alltså jag mår illa av att se det där. Alltså det är så här. Det hade varit lättare om jag satt där själv. Alltså jag skämtar inte. Det är det alltså. Jag vet hur det här smakar. Alltså jag har smakerna i käften. Det är det som är så jävla äckligt. Alltså du måste då till sjukhuset efter det. Alltså det blir ju gå och löpa två timmar efter det. Alltså det blir verkligen två mil efter det här, helt ärligt. Alltså så här, jag är inte mätt. Det är någon annan känsla. Jag har för mycket socker i mig. Jag fuck upp alltså. Du borde ha köpt något köttigt eller något sånt. Ja. Eller skippat så jävla mycket carbs. Oh, det är alltid carbs här också, men jag menar mer. Mannen alltså. Han åt upp hela burken. Daniel, den här är för dig. Nej, nej, nej! Jo, han gjort det. Alltså jag mår inte bra, det känns som jag har lock för öronen, jag ska helt ärlig. Det låter sjukt. Alltså, jag fattar inte varför jag har lock för öronen. Alltså grejen är, jag tror det är lättare om man typ kan dra och käka på Max och grejer. Nu får jag börja på tinnet. Men alltså vad händer alltså? Jag måste damma upp de här sista chipsen. Andra grejer. Man ser hur oljig det här brödet är. Och det är helt sjukt. Har man några IQ kan man ju redan räkna ut.
att det innebär en grej. Och det är ju kalorier. Alltså det här är det sjukaste jag har varit med om i mitt liv. Jag fattar inte, det är som att sitta och käka sin chicken tikka masala här. Man börjar löka för att det är så starkt. Skipp ett jordnötssmör, nu ska vi kolla om ingen gram vi kör. Jag tänker typ... Alltså den här blir tuff, den här mackan blir... Alltså det här är... 100 gram vore chill alltså. Det är 106 gram. Nu, inte Nutella. Skippers jordnötssmör, 106 gram. Det ser som på Subway när de lägger på två klickar och sen bara brer runt typ så här tonfisk. Åh oh, jävlar, och klamp. Bra mjölk eller bra vatten? Nej. Ingenting. Nej, nu kör jag farsan alltså. Det blir nej, bältet. Oj. Åh. Men Kage mår. Åh oh, jävlar vad det sticker ut. Jävlar! Kan jag må skit? Jag måste lägga mig ner. Jag måste. Jag kan. Kan. Alltså. Hela golvet bara vibrerar. Vi ska dela upp den här i två delar. Och så ser vi den som är störst. Den tar vi. Alltså den här klicken här. Alltså det är bara här då. Alltså jag må skit. Ska man. Nej. Nej, kommer den gå ner? Nej. Vad händer? Åh, fy fan! Det går inte, jag fattar nu, bara sitter och garvar. Jag har svalt den här klicken nu. Åh fy fan vad äckligt. Alltså jag måste lackera om toan sen alltså. Om det blir verkligen omspelning liksom. Alltså jag ber om ursäkt redan nu, men jag är över det nu till 200%. Alltså det är så jävla. Han är fan käkat upp allt sitt. Han är fan nu sällan kvar. Vad är det som händer, vad är det här för skattattacker vi har fått? Jag förstår inte vad det är som händer. Alltså, från en skala 1-10, hur mår du? Om vi ska vara ärliga. Det är inte mättnadskänsla för mig. Jag tror inte det är för dig heller, lika mycket. Eller jo, lite kanske mer för dig. För mig, jag känner bara allt socker. Jag känner socker och det dödar så fucking mycket aptit. Oh ja. Alltså, det är bara som att jag satt och säger stopp i min mage. Och det bara säger så här, nej. Alltså, det går inte. Today is going to taste good. Jag kommer aldrig mer äta Nutella. Alltså, jag vet inte heller om jag kommer göra det. Alltså. Jag tycker det är perfekt nu, inte för deppen. Alltså. Jag ska räkna ut hur långt jag har kommit. Kan vi komma överens om det allihopa? Halva mackan är nere. Jag kommer inte kunna äta det. Jag tycker det är inget som får avgöra, men alltså, jag tycker ändå det är typ... Det är halva mackan, alltså. Det är halva mackan. Okej. Och Skippers jordnötssmör, jag tror det var 106 gram. Så jag käkar aldrig upp all Nutella på den här då. Och jag vill veta hur mycket jag har käkat. Hur mycket Nutella var jag hällde i? 102. Okej, så jag hällde då i 102 gram Nutella här i, om jag minns rätt. Så det jag då gjorde var att jag la en likadan skål här på BAM. Och då står det 230 gram där, BAM. Och nu är det noll, så när du tar bort den här så är det minus 228, det är så det ska vara. Aha. Så när du får med så får du vara skålen. Okej. Då blir det 12 gram. Så då är det minus 12 gram bara. Så då fick vi det till att jag har käkat typ, vad var det? 102 minus 12 blir 90 gram. 90 gram. Så du har käkat 90 gram. Jag kan säga så här, okej, du räknar ut, hur mycket kalorier var du på? 6770 gram. Ska vi räkna som hälften? Ja, där är hälften. Det där är hälften. Eller? Det är om jag kör i med den här. Eller jag måste bara kolla. Det är mindre än hälften för fan. Ja, oh, det är det. Där är mindre, oh. Det där är en tredjedel. Ja, oh, käkar du? Alltså det här är ju hälften, ja det är det. Oh my god. Alltså jag funderar på om jag bara ska skita. Alltså jag vet inte om det är värt att få mig att trycka in mig. Vet du vad jag skippar de här? Jag kör ett sånt här. Sån här röker. Bam!
jag precis kommer, idag kommer jag ut ur min death. Idag kommer jag ut ur min death. Och jag har ätit 3100 kalorier om dag. Och nu har jag käkat 6100 på en timme. Eller 6775. Det är två dagar du käkar nu precis. Jag kommer inte, jag vet inte om jag kommer käka någonting. Jag kommer bara, den där jag kommer käka typ whey. Alltså jag kommer bara käka protein efter det. Kom igen bro, få i den där nu. Kom igen nu. Få i den där jordnötssmörsmackan. Ja, morgon. Jag kommer skjuta. Jag kommer käka kräk. Självklart. Lägg ditt PB! Ditt PB! Kom igen! Let's go baby! Lightweight! Okej, bra! Lightweight baby! Kom igen då! Det är jävla tung motstånd va? Mm. Det är det du vill, det är bara lightweight. Kom igen. Ja då, lägg den nu. 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3. Nej! Först och främst, bra match. Bra match, bro. Helt ärligt, det var riktigt. Du var bättre med... Jävlar, nu bryr du mig än. 93, prick typ. Ja, okej, du har gått upp typ. Det är ett kilo någonting bara, men det är inte värsta. Alltså, Kagen är ju ute på sitt bästa form just nu. Oh, fan. Nej, inte så jävla mycket. Jag har upp 0,7 kilo. Det är fan ingenting. Ja, jag köpte helt fel grejer då. Jag ska köpa en Ben & Jerry och köpt Hellmans Mayo och bara mixat med det. Alltså jag skämtar inte. Nej, det låter jättevidigt, men det är det som är det bästa. Jag börjar köpa massa bagels och grejer och all jordnöt smör och allt socker. Jag käkar inte. Jag käkar inte så här. Det är det som är det sjuka och det är därför jag fattar varför. Det gjorde just det. Okej, alltså. Den här sockerchocken kom typ efter vaniljdrömmen. Ja. Och sen Nutellan faktum också. Jag var riktigt dålig då. Och det är jag står för det. Jag var när jag såg det vad du köpte, jag bara tänkte jävla mycket tuggan har alltså. Det är så jävla mycket tugg, jag tror det lättast det bara. Men jag måste bara säga att jag är så jävla imponerad på den Nutellan. Alltså jag tror inte folk som kollar förstår hur jävla svårt det är att käka en sådär... Nutella bara en sked av... Alltså du har käkat mer än halva burken Nutella. Och jag tror absolut att det kommer finnas folk som kommer säga jag kan käka en burk Nutella, men det är typ mindre än en timme. Alltså... Plus att de ska käka typ fyra puckar kött, alltså hög eller vad fan är det? Jag vet inte fan. Fyra hamburgare. En hel Ben & Jerry. Bia, nötter, alltså nej. Det där förvånar mig mest som allt idag. Jag mår skit. Alltså om jag får hjärtstopp eller hjärtinfarkt. Jag kommer ha högst, alltså min kolesterol kommer fan vara över taket. Vi kollar mycket protein och grejer vi käkade. Ja, nej. Jag fick bara i mig 130 gram protein, kan det stämma? Så 130 gram protein. Okej, vi kollar. 375 gram kolhydrater. 352 gram fett. Jag... Fick i mig 155 gram protein, 459 gram kolhydrater och 478 gram fett. Alltså det är det sjukaste. Alltså jag får knappt i mig 50 gram fett per dag. Ja men det blir väl jag som får bada i sjön då. Eftersom jag förlorade så ska jag hoppa i vattnet, hoppa i sjön. Det är så varmt och skönt här nu i mars. Det är en vecka kvar i mars, sen är det april och då är det ju lite varmare i vattnet kanske. Jag vet inte vad jag snackar om just nu. Det har nu blivit natt, kväll. Mörkt för jag somnade, jag tog en powernap och det gjorde Adam också. Fy fan vad degen man blev. Mina ögon ser fortfarande helt jävla blodsprängda ut. Jag har kliat som fan i dem, näsan bär innan nu igen. Den här jävla allergin alltså. Jag kommer inte gå ut på en vecka nu efter det här så. Här har man hoppat några gånger ifrån. Och det är ju, det är lite som en favorit i repris. Jag brukar hoppa från inifrån bastun här och så brukar jag flyga ut direkt därifrån, rätt ner i sjön, badade lite med jädarna och abborna. Sen så blir skinnspiken en äta och sen så vandrar man sig hemåt och hoppar in i jacuzzin. Det är en väldigt, jag gillar kombon så att säga. Men vi ska inte stå här och snacka för mycket goj utan vi ska väl göra vår grej. Det där vi är, fan. Varför var det här jobbigt nu? Jag är nyvaken, ont i magen, fryser. Och ska hoppa i ännu kallare vatten. För att jag käkar lite för lite kalorier. Minns man en fegis eller? Jag tror fan inte det. Let's
celebration bottles popping every way. When we make a move, never leave a trace. Wouldn't get the time if I can see. Ah, mitt huvud! Mitt huvud! Ah, fy fan vad välförtjänt. Fy fan vad skönt. Jag undrar vad Samuel gör just nu, alltså. Man kan inte ha det lika bra som mig, alltså. Jag har ingen luva på det, Nu har gjort det här. Jag håller det jag lovar. Det var fan inte varmt här. Det skiter jag fullständigt. Fy fan, jag kommer få Rona 4 efter. Okej, tagga till gymmet alltså. Jävlar! Jag har inte testat den här på så jävla... Ja, fan vad jag har saknat det här. Det här måste vara Noccos bästa smak, alltså helt ärligt, helt ärligt. Skål på den. Klink, tjingeling. Åh, fy fan vad gott. Åh, jävlar. Jag måste bara ge en stor shout till farsan som har ställt upp alla de här. Jag brukar alltid göra det. När jag får en leverans eller har varit och hämtat liksom Nocco och ställt upp dem. Men jag, fan jag orkar inte den här gången. Så jag bara ställde allt på golvet här nu. Men nu glider jag in här så ser jag här. Det är vackert. Farsan är fan en gud alltså. Ja, det är fan det finaste jag sett. Det är fan bättre än butiker för fan. Ja, det är det faktiskt. Det är det. Jag kommer faktiskt vara tråkig då och ta en Coffee Free. Okej. Men den är också god. Den här har inte jag druckit på kanske ett år. Mer. Ett och ett halvt kanske. Jävlar vad länge sedan det var. Oh fy fan. Så tycker du då? Den är, det här är jättetrevlig. Grejen är, nu ska vi då gymma. Vi har inte gymmat tillsammans på... Friskistiderna, eller? Så lång tid? Jag tror det är friskistiderna. Ah, shit. Ja, det är typ 3 år sedan kanske. Ja, 3 år. Tre, fyra år sedan, jag vet inte. Ja. Vi kanske inte, det kanske är någonting nu vi glömmer bort. Nej. Jag är säker på att det var friskistiderna, alltså. Alltså, sickla? Sickla. Oh my god, what the fuck? Ja, klockan är fan 9:30 på kvällen. Vi ska gymma nu. Kaggen har fan blivit bättre. Ja. Jag har varit på ett toabesök. Jag har inte varit på toabesök. Magen leker med mig, men det är inget tovesak. Det är så. Ja. Kommer komma mitt under ett set på gymmet liksom. Nej. Kör militärpressen och bara känner hur det pressas ut där nere också. Let's go! Bra. Vi ses på gymmet, let's go! Vi ska köra axlar och biceps idag. Vi får se hur det går. Jag hoppas på det bästa, hoppas inte det går ut andra en dag. I ain't fucking with the opposition, ain't no competition. If you hear me, come and get it, whipping in the kitchen. I've been stacking, I've been flipping, show you how I'm living. Look at my car, yeah, watch me push your butt into no ceilings. I go far, fuck your bitch, you know I'm off of hellers and his bar. Took this shit too far, fucked it in a car. I feel like a star, pull up on them 40 off. I got powers like I'm Austin. Jag fick inte hoppa direkt till 20, men det kändes fan jävligt kvar. Men ska vi köra 30 då? Vi kör 30. Inte nu dir, men vi kör 30. Ja, vi kör 30. Okay. Beat it up, I'm so Ike. One of the times, right. Using Cubans just a congas, but it's real ice. Pull up on you with that 40, that's a real fight. If I kill you, I'm gonna look you in the face of a real guy. Lightweight, alltså. Kom igen. Kom igen, grabbar. Gå till gymmet. Träna lite. Häng med oss. Wow. Folk får säga vad de vill om det här, men jag gömmer mig lite här under. För mina allergiögon. Show you how I'm living, look at my car, yeah. Watch me push your butt into no ceilings, I go far. Fuck your bitch, you know I'm off of hellers and his bar. Took this shit too far, fucked it in a car. I feel like a star, pull up on them 40 off. I got powers like I'm Austin, bombing like I'm Boston. I got powers like I'm Austin. Bitch, you know I'm flyer than a pilot. Run up on me, don't try it. That 40 on me is frying, yeah. Catch a vibe. What the fuck? What the fuck? Det är shame, gammal ribba kallar mig för beta. Jag har en känsla av att du gör något fel. Ja, jag tror det också. Jag vet inte vad du gör. Men jag vet inte har heller. Du svårt för att få upp någon första? Nej, alltså... Vad fan, har det hänt förut? Ja, mitt PB är ju 40 gånger 5. Ja, hur fan, nej men alltså... Hallå, okej. Okay. Kom igen. You cut out a piece of me and now I bleed internally. Left home without you, without you. And it hurts for me to think about what life could possibly be like without you. Ny övning, vi kommer köra militärpress just nu. Det är lite samma sak som axelpress, fast ändå inte. Men ungefär samma rörelse, fast man kör med stång istället. Jag har visat den här övningen säkert 300 gånger här på YouTube. Men varför inte köra 300 gånger? Okay.
Vi ska prata om din death sen. Efter det här passet är klart ska vi prata lite om hans death. Vi ska visa lite före efter bilder. För det här är fucking sjukt. Det är jävligt sjukt. What the fuck, man. It's gonna be hard here on my phone. Even harder to let you go. Okej, jag kommer köra ett sista set nu. Jag kommer köra ett drop set. Så jag har smält på 15 kilo på varje sida. Så jag kommer köra så många reps jag kan på 15. 15, ja men du fattar. Plocka bort 10 när jag inte kan mer. Och köra med 5 på varje sida. Så länge jag kan. Backstage, we make it all seem all right, cause we're of that age. It's tons of ashtrays and tons of smoking cards. Tons of pain, I slice my skin on a broken heart. But it's all for art, it's all for bad religion. It's all for 3 second highs like it's badminton. It's all for bathrooms and hidden flask and bags. It's all for good girls who love the way we're acting bad. What doesn't kill us has hardly made us stronger. And every single hour that passes is feeling longer. Yeah, the hourglass is pouring and the grains are getting smaller. And the drinks are coming quicker, now I'm staring at all ya. All of ya, I give you all of me. The smoke cloud above us looking like an autumn tree. It's pretty colors, but black dots. Your hazel eyes, bloodshot. This Les Paul, your music notes. You never ever ever know when we're using though. Just feel my skin, lick the ink. Feel the high, and kill the drink. Ja, det är i alla fall rest in peace, kungen. Rest in peace. Idag, hej, han fyller fan år då. Ja. Han skulle bilda år då. Ja. Sis, rest in peace. Ja. How you feel, really how you feel. That's the motto when you taking all the pills. For real, you need to slow down. Life like a time lapse. All the drugs. Bra pass ändå. Alltså det brände lite axeln ett tag där. Ja, jo, det gjorde det. Det kanske, vi kanske inte fick till en timme, vad det nu var, en timme och 20 liksom. Det nej, men vi körde typ en timme då. Alltså det är löka, det fick lite pump och ja, det jag tyckte det var kul fan. Jag fick ändå lära mig lite. Det var jävligt nice. Vi måste ändå ta och snacka lite om Adam här. Alltså där är polet och mig, han har, alltså du har ju hållit igång med gymmet lite då och då typ. Oh, ja. Alltså, och sen, nu pluggar han i Lund. Hur länge har du pluggat där nu? Det blir mitt tredje år. Det är helt sjukt. Det är helt sjukt. Det är helt sjukt. Det är jävligt sjukt. Och det, och direkt när jag tänker på, det finns ju ett klipp faktiskt på YouTube här, jag la upp från i somras när vi var i din studentkorridor och grejer. Och du berättade om alla krök det är och jag kan tänka mig att det är jävligt svårt att hålla igång med träningen där. Oh ja. Och sen typ så här ekonomiskt sett också och grejer. Det är väldigt svårt när man tränar alltså. Ja men exakt, och det är krök hela tiden och så vidare. Mm. Och det har varit lite så här till och från. Men nu har du fan tagit tag i det rejält. Alltså så här, kan du berätta lite? Så jag tränade inte på 3 månader, gick ner till 86 kilo, väldigt spinkig, kan vi säga för och efterbild som vi kan få. Och sen efteråt så började jag träna och då gick jag efter 60 dagars shred-programmet som du har. E-boken alltså? Ja, e-boken och bygga muskler-boken. Mm. Och det har varit helt
fenomenalt, helt ärligt talat. Folk har sagt, kommer fram och sagt till mig bara så här, har du verkligen gymmat i 2 månader liksom? Alltså det är så jävla bra, både på bulken och på direkt när jag gjorde din shred. Jag gjorde ju bara den liksom i 25 dagar. Ja. Men direkt när jag bara höll mig för den och byggde muskelboken. Alltså alla pass jag ska ha dem varje dag och allting, alltså det var fenomenalt, 10 utav 10. Du körde ju bygga muskler-boken redan i somras, kommer jag ihåg. Ja, det var ju den jag körde. Ja, och du gjorde en jävligt bra transformation där. Men det var inte lika mycket som det var nu alltså. Nej. Men sen så typ kom du in i en svacka i höstas, ja. Så inte så mycket grejer nu. Och sen så började du träna nu igen typ, nu i år typ. Det var februari. Ja, februari. Ja. Och så nu har du kört som fan. Så då körde han liksom, men du bulkade först 6000 kalorier om dagen. Hur länge då? I typ en månad. Det är helt jävla sjukt. Och sen gör du en sjuk jävla def på, vad, så många dagar? 27? 25. 25 dagar, det är helt jävla alltså, stört. Alltså bror, alltså det är verkligen så här, jag vet inte, jag förstår inte själv. Jag insåg inte när jag var på bulken, när du sa så här, när jag ringde upp dig, du var på väg till Anton i Göteborg. Ja. Och du bara, jag bara, Samuel, jag är inne min tredje vecka i min bulk, jag käkar 6000 per dag. Oj. Och du bara, Adam, nej det bulkar jag inte. Jag bara, jo, du bara, du är så lean Adam, det går inte. Jag bara, jag följde ju din bok. Och jag bara, men jag fattar inte varför du är så lean. Alltså grejen är, i min bulkbok som jag också har, då står det inte att du ska äta 6000 kalorier om dagen. Nej, det var den, du har inte ens följt den boken. Nej. Så det var ju något eget jävla påhittade. Och jag fattar inte, om man äter 6000 kalorier om dagen, i din längd och ålder och grejer, ja. Det är helt jävla sjukt hur du kan hålla dig shreddad. Ja, skitsamma, big up, du har gjort det jävligt bra. Alltså den här jäveln kör hårt som in i helvete på gymmet. Vi snackar 6 dagar i veckan, 7 dagar i veckan ibland. Och det är jävligt, du ska ha det alltså. Jag ska säga, om ni vill följa mig på Instagram som heter jag Adam Silla Bur. In och följ han där, du har ju startat upp en Instagram-sida precis. Ja, som bara, är bara som för att visa min progress också och ge lite tips på viktnedgång. Om ni skulle gå ner i vikt och liknande. Och vara lite rolig liksom. Nej, ja, inte så. Och lite så här för studenter också. Jo. Jag vill ju också att, det är det största problemet är att kombinera plugget och gymma. Alltså det är väl samma sak också när man liksom jobbar. Fan, man måste ju kunna hitta en liten tid och lite space och plats. Och det är det jag försöker ge också. Inspirera folk till att gå till gymmet och bara chilla lite. Skitbra. King Kong liksom. Det är jävligt bra. Dubbla upp. Nej men jävligt kul. Jävligt kul att vara och träna. Och jag vill ändå bara passa på och säga det nu. För jag har inte snackat om, alltså gym-e-böckerna på jävligt länge. Alltså det var flera månader sedan tror jag. Och jag får faktiskt frågan fortfarande dagligen. Tja Sampe, jag vill bygga biceps. Tja Sampe, jag vill gå ner i vikt. Tja, jag vill ha abs till sommaren. Hur gör jag? Det finns 3 stycken e-böcker som går att köpa. Jag har valt att ha dem ändå för relativt bra pris kan jag säga. Du vet, jag har jämfört lite sådär med du vet, de stora big guys. Vi snackar, alltså det finns ju folk som säljer e-böcker för typ såhär 1500 kronor. Jag vet, det är helt sjukt. I alla fall just nu, jag lägger en fet jävla rabatt på alla böcker. V2fitness.se, det finns en bok som är bara till för övningar, gymövningar. Och den är helt annat utöver, alltså ett vanligt träningsupplägg. Oh, ja. Mycket superset, dropset och så vidare. Ganska annorlunda. Jag tycker sån träning fungerar skitbra för att bygga volym. Sen finns en bok som heter 60 dagar diet. Och den går ut på, det är den du har kört. Ja, det är och det är det, den beskriver exakt så som gjorde min def förra året. Och jag kommer hoppa på en exakt likadan def nu den 15 april. Jävlar, det är snart alltså! Ja, snart är det! Let's go baby! Ja, 15 april, då kör vi. Och sen finns det en bulkbok också. För er som vill... Ni som känner att ni är skinny och vill lägga på er massa helt enkelt. Och det finns massa recept och allt möjligt där. Mm. Allt finns länkat i beskrivningen. In där, kika, rabatt på allting. Ni som köper får också en inbjudan till ett privat Facebook-forum. Och där kör vi lite GOS ibland. Det kan vara träningskläder, proteinpulver, PVO, BCA. Fan vet jag. Allt jävla möjligt. Och sen är det massa tips och tricks där i ett forum. Så det kommer vara rabatt på e-böckerna till 15 april. Så från den här videon släpps idag. Jag vet inte vilket datum det kommer vara. Men jag tänker att det är 24 idag. Det är 24 idag. Jag tror att videon kommer att komma ut den 25 eller 26. Yes. Då är det rea på allting, in där och kika fram till 15 april. Sen kanske vi gör en liten sån här specialare för dietboken. Bara för att jag själv kommer på en diet den 15. Men vi får se. Tack så mycket för att ni kollade på videon. Glöm inte att följa Adam på Instagram också. Ching, ching. Jag heter Sampe Veto på Instagram också om ni vill bara, helt ärligt, bara slänga en follow och en like. Glöm inte att lägga upp era notifikationer. Glöm inte att likea den här videon. Glöm inte att kommentera. Det är för mycket begär. Youtubers som ber om ringklockan och att man ska sätta igång notifikationer och man ska kommentera, man ska gilla, prenumerera, man ska dela videon. Och vissa som säger nej. Och vissa som säger kolla på hela videon så jag får 100% watchtime. Man bara bro det taggar mig. Låt folk vara. Ni gör allting om ni bara vill. Känn inget påtvingat, all right? Ha det bra.